Den här motherfuckern, alltså, han ska ut. Du får inte tvätta mer. Kolla på det här. Det här är min fin skjorta från Ralph Lauren. Nej. Eftersom hon har opererat så ska vi göra henne lite glad. Mm. Så vi ska beställa tvättmaskiner. Mm. Sätter vi oss och gör det. Torktumlare också? Yes. Och vad är det här? Det är snälla människa. Det är, alltså... Smaka på det. Nej, sluta! Alltså, ta bort det i alla fall. Gissa vad det är. Könshår eller skägg? Jag vet inte. Nu ska du titta på tvättmaskinen, vet du. Vi får kolla först vad du vill ha, så får vi jämföra. Dyraste. Ja, men sluta. Jo, dyraste. Kan det någon gång vara normal? Nej, men jag vill ju veta att sakerna är bra. Köper men varför skulle det vara dåligt? Ja, för om det är billigt så är det ofta sämre. Där, 28. Men sluta. Ja, men den är bra. Man köper inte en tvättmaskin för 29 000. Kostar den 29 000 så är den bra. Folk tror att jag är efterbliven och inte har någon respekt för pengar och bara köper saker. Men jag vet hur mycket det tar det där när man ska åka och byta saker, man är inte nöjd, man ska ringa massa jävla samtal. Det förstör min kreativitet och min chans att tjäna pengar. Och vad har du för torktumlare då? Det blir en billig då. Den kostar 26. Jag slutar vara, ska du köpa torktumlare och tvättmaskin för nästan 60 000? Ja, men då är det ju bra grejer. Alltså, både bra människa. Här, Daniela, har du någon film? Kolla, presentation. Det här är ju liksom tvättmaskiner, alltså Lamborghini liksom, som står där inne och spinner. Måste du ha Lamborghini på allting? Måste du ha en dusch som kostar 500 000? Högtalarsystem som har slutat på 1 miljon? Alltså, torktumlar och tvättmaskin för 60 000? Alltså, kan du inte bara någon gång vara normal? Jag tror inte det är, kan du inte tänka ekonomiskt någon gång? Kan du inte bara så här... Det är ju det jag gör. Det här kommer hålla längre. Men frågan är om vi inte borde ha två utav varje. Nu ger du dig. Alltså, nu ger du dig på riktigt. Jag är inte ens rörmockare. Kolla här. Hur fan ska jag koppla ut de här, har du tänkt? Det är ju en massa sladdar och snören och allt möjligt. Det kommer ju spruta vatten överallt, alltså. Det är som du säger. Jag vet inte vad som händer här, liksom. Ja, ja, det kommer ju vatten, känner jag. Ja, det kommer vatten så in i helvete. Det kör, jag måste ringa Johnny. Daniel och jag är ju extremt lata när det är saker vi inte är så intresserade av. Så vi brukar alltid ringa till Johnny och ljuga att det har hänt någonting här så att han ska komma. Nej, men alltså Johnny, det är kaos, det är inget driv nu, du måste komma. Det är läckt så in i helvete om maskinen och det bara sprutar, alltså. Och den här gången sa han inte tid och Johnny trodde ju inte oss. Bara, men skicka bild på det, skicka film på det. Vi bara, helvete, för det läcker ju inte på riktigt. Ja, skicka en film. Ja. Nu måste vi fejka. Nu måste vi fejka. Ja. Kan vi inte dra den sladden? Jo. Var här någonstans. Här kan det vara. Där kan dra hela sladden dit. Ja. Eller skit i det. Ta bara handdukarna hit. Så. Ja. Så. Där. Kör fort nu. Åh, herregud. Johnny, alltså du måste komma, alltså. Åh, herregud. Johnny! Ja? Fucking kaos, alltså. Nej. Det rinner ut i hallen, Johnny. Jag klickar. Sätt dig i bilen. Nej. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.